Okej, så här är jag och här är Henning. Och i den här videon så blir det en vlogg och jag Sverige 3 på mig för vi ska kolla på Sverige och Kosovo live. Så ni får hänga med på det. Hejdå. Alltså det är så jävla mycket folk på tåget. Alltså det är så jävla mycket folk. Det är helt sinnessjukt. Okej, Henning, vad tror du kommer bli matchen? Om man chansar på 2-0. 2-0? Ja. Alltså, till oss eller till dem? Till oss. De har typ Albanien flaggor och så går de runt med typ så här ägg på huvudet. Hej. Ja. Okej, det är hörna. Okej, så vid det här tillfället så gick de och kollade på VAR, men det fattar ju inte vi, så vi hade ju ingen som helst aning om vad som hände. Alltså vad händer? Jag vet inte. Vi hör ingen kommentator eller något, så vi fattar ingenting. Det är straff! Det är straff! What the fuck?